Gaming Sverige med Kokos och Bamse. Kolla på dem. Har du läst klart allt redan? Nej, jag läste första slutet bara. Så bara, okej. Ja, där. Okej. Checkar av så. Ja, när man spånar hitåt, så står det, välkommen till staden Wall City. Du måste kolla reglerna bakom dig. Jag ska kolla om jag kan hitta på något mer. Jag vet vad jag ska för regel. Vad? Ha kul. Kul. Här. Jag vill inte hålla min pickaxe här inne. Så här ha kul! Här i staden Wall City. Så jag är men nu skapar jag en pumpalykta och sätter ut den på mitt tak. Så här jag kan inte alls han där. Ja. Eller kanske inte just på min trapp. Kul. Till exempel där kan det vara sand. Till exempel där kan det vara sand. Till exempel här inne kan det vara sand. Till exempel inte där. Jo, där kan det vara sand. Så. Här kan det vara sand. Här kan det till och med vara flera sand. Här kan det vara inte alls sand. Kolla vad fint. Här kan det vara sand. Här kan. Du bo i en... Kolla hur fint. Jag måste det här mugget för det. Oj, vad fint det där huset. Jag måste hugga trä nu alltså. Home, hugga trä. Fisk! Har du fiskat? Jag köpte fisk av dig om du inte minns. Ja, just det. Gjorde du faktiskt. Vill du dela med dig av någon mat till mig? Nej, inte just nu. Skit inte då. Jag är fattig. Jag själv är typ fattig på mat. Men när kycklar vill inte producera mat. De är så snälla. Jag producerar mat då, era kycklingpipar. Men nu får jag ta bröd. Jag har bara 3 bröd. Ah, jag är fattig. Ja, då får jag ta... Jag gör så här. Jag är så smart. Sådär. Staket. Jag bygger till husen nu. Ja, bygg på. Min mamma har bakat bröd. Gold! Jag kommer att ha 7 med dit. Resten ska jag stoppa hit. Hur kan man sätta ut en stege på en sån här? Låt ut. Sånt. Jag vill bygga ett hus som man måste typ parkora till. Det jag gillar den tanken. Ja. På stegar. Jag är väldigt bra på att göra på stegar.
Jag är inte alls bra på det. Inte jag heller. Vi tar en liten paus. Ja. Vi är tillbaka! Ja. Ja. Det är vi ju såklart. Det luktar som nybakat bröd. Vissel. Jag håller på att hugga träd. Och du är liksom att göra en parkour. Vi har lite olika saker kanske. Ja. Jag hatar stenkopp. Så jag klarar av också stenkopp. Så du hatar stenkopp? Stenhopp. Eller stenkopp, inte stenhopp. Bara jag hatar stenhopp. Här kan man hoppa upp. Så där uppe måste du vara. Det var jätteeffektivt att göra sönder vetet med ett svärd. Den här uppe kan huset vara. Ja, jag är också sugen på att bygga på det där. Och vad roligt att det regnar. Tycker ni Tobbel Downfall räkna som ett fusk? Inte exakt. Det är ju bara att liksom, man ser lite bättre bara för det är lite liksom regnar liksom. Alltså. Så jag tycker vi kanske ska göra det eller? Mm. Eller vad säger ni? Om vi inte vill att vi ska göra det då skriv i kommentarerna. Hur långt är det vi spelar? Skriv sig i kommentarerna bara kommer. Så. Hur långt har vi spelat in nu då? Det är 7 minuter, ja, plus en minut. Plus en halvtimme? Nej, plus 10 minuter tror jag. Plus en halvtimme? Då kanske detta var allt för den här videon. Kanske detta var allt för den här videon. Mm. Så får ni se nästa avsnitt när jag förmodligen tar och bygger på stället också ett hus. Så hörs vi och glöm inte att prenumerera och klicka på gilla-knappen. Och håller på att kräkas eller? Ja, glöm inte gilla-knappen. Och prenumerera, skriv gärna en kommentar om ni har lust. Och ja, ni får klicka på ringklockan om ni prenumererar om ni vill. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!